då kommer 1-0 för AFC. Yes coach, nu är det klart. AFC fortsätter spela division 1 nästa säsong. Till att börja med, hur känns det? Alltså jag har inga ord på det här. Det finns inte, ärligt. Vi har varit så nervösa, vi har varit så taggade. Uppladdningen, allting, killar har krigat. Och att vi är där vi är, vi förtjänar det. Vi har inte fått någonting gratis. Och varje mål, det är slit bakom varje mål. Vi förtjänar att vara där. Hur skulle du säga att grabbarna tog sig an den här kvaldagen? Två matcher, Brandbergen seger 5-2. Jag tror det blev 5-2 och sen nu... Vad blev det? 13-4. Hur tycker du att dina grabbar tar sig an den här kvaldagen? Jättebra. Alltså, vi körde första matchen. Energin fanns, allting fanns, motionen fanns. Vi var taggade, jättetaggade. Låg under från början, såg jättetufft ut från början. Vi fick inte tag på dem. Vi fick inte matchen där vi ville ha det. Så lugnade vi ner oss. Kom in i matchen, vann den. Trötta ben blir det till nästa match. De äter lite sent, maten har inte hunnit smälta, men vi gör det. Trots det, som du säger, maten är sent. Trots det så går ni ut här i andra matchen och bara kör över Spårvägen. Vi kör över dem. Första perioden är trög. Jag måste faktiskt säga och erkänna att det var inte så som vi föll in i deras konstiga spelidéer och allting. Men vi går in, vi kommer ut som ett nytt lag. Påminner om att det är 0-0, det är ingenting som har hänt, utan det ska vi vinna, vi måste utöka och vi gör det. Om vi skulle summera säsongen i stort, du vet om att ni har gjort en perfect season nu va? Ja, det har vi gjort. Obesegrade under serien, obesegrade i kvalet. Ja, alltså, vad säger, liksom, trodde du på det inför den här säsongen? Alltså, jag vet inte, jag har väl aldrig varit med och... Det är ingen som har vunnit hela serien med över 100 mål. Alltså framåt och så få som vi har släppt in bakåt. Det är ingen som har gjort det, varken i Stockholm eller de andra futsalserierna. Så att vi gör det, det visar bara hur starka vi är framåt. Och lika bra defensivt som vi har släppt in så få mål som vi har gjort. Vi är redo. Vi kommer förstärka truppen till nästa år. Mera spelare kommer komma in. Så. Han har pratat för mycket. Jag har två frågor kvar. Yes. Gå in lite. Men om du skulle bara få sammanfatta eller säga några ord om motståndarna, Brandbergen och Spårvägen. Jag tycker att det ändå är två bra lag, framförallt Brandbergen. Vad säger du? Så mycket tuffare än vad vi trodde. Där vi är idag, de här lagen har förtjänat det. Och det visar alltså, det har varit de tuffaste två matcherna vi har haft. Serien, man kan stå här och skryta i efterhand, den var enkel, jätteenkel. Så de var tuffa. De var så som vi förväntade att de skulle spela och så tekniska som de var. De var det. Men vi har en växel, vi har några kort i, vad säger man, SC-rock. Sen vi tog fram och det lönade sig. Till sist då, publiken, atmosfären här i Stiga Sports Arena. Hur, om du skulle liksom sammanfatta med 1-10, hur bra var atmosfären idag? 10. Handen på hjärtat, känslan att alla är här, det är nära kära, det är folk som vi inte känner som har bara tagit sig hit. Ingen aning hur de har fått se det och vem som har berättat för dem, så att alla är här och ger oss den staden som vi behöver, alltså, vi behöver dem. Går vi för segern i division 1 nästa säsong nu då? Alltså det är full fart framåt, jag lovar dig, full fart framåt, det är ingen som kommer stoppa oss, vi går mot högsta ligan, det är det vi kommer göra.